Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått till täten nummer ett Yggse Holidier, följt av nummer två Polly Puff. Hittar som tredje häst nummer tre Smedens Ibra, följt av fyran Snorpan Sabbe, femman Stenby Dals Slindera. Men det är framme i täten nummer ett Yggse Holidier med Kajsa Holm, följt av nummer två Polly Puff med Vendra Lång. Hittar som tredje häst nummer tre Smedens Ibra, Lovisa Söderström. Som fyra nummer fyra Snorpan Sabbe, Sofia Modén. Utvändet är nummer fem Stenby Dahl Slindera med Ella Ersson Svendelius. Men det är där framme i täten nummer ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff. Vi hittar som tredje häst nummer tre Smedens Ibra som galopperar. Då har du sedan upp då som tredje häst nummer fem som är Stenby Dahls Slindera. Men vi ska strax gå ut på det sista varvet i Humapslopp. Då har vi i täten ett Yggse Holidier med Kajsa Holm, följt av tvåan Polly Puff. Vi tar som tredje häst nummer tre Smedens Ibra, Lovisa Söderström. Som fjärde häst nummer fyra Snorpan Sabbe med Sofia Modén och femman Stenby Dahls Slindera med Ella Ersson Svedelius. Men framme fortfarande i täten nummer ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff. Vi hittar som tredje häst nummer tre Smedens Ibra. Som fjärde häst nu nummer fem Stenby Dahls Slindera. Sen har vi även med där nummer fyra Snorpans Abbe. Men vi har om sax på den borta långsidan i Humabslopp. Det är fortfarande i täten ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff. Som tredje häst tittar vi nummer fem Stenby Dahls Slindera med där i ryggen tre Smedens Ibra. Men det är fortfarande täten nummer ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff. Diskvalificerade nummer fyra Snorpans Abbe, diskvalificerade nummer fyra. Vi har täten nummer ett Yggse Holidier, upp utvändigt nummer två Polly Puff. Som tredje häst nummer fem Stenby Dahls Slindera. Diskvalificerade nummer tre Smedens Ibra, diskvalificerade nummer tre. Vi har där i täten nummer ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff och nummer fem Stenby Dahls Slindera. Kommer strax in på upploppet i Humapslopp. Vi har ettan Yggse Holidier, följt av nummer två som är Polly Puff. Som tredje häst och nummer fem Stenby Dahls Slindera. Då provar nummer två Vendra Lång med Polly Puff och upp utvändigt om ettan Yggse Holidier. Invändigt ett Yggse Holidier, följt av tvåan Polly Puff. Vi har femman Stenby Dahls Slindera. Invändigt ettan Yggse Holidier, utvändigt tvåan Polly Puff. Ett Yggse Holidier, två Polly Puff. Ett Yggse Holidier, två Polly Puff. Vi ser här kort föremål nummer två Polly Puff, Vendra Lång. Det var nära. Ja, här kommer den rätt så lyckliga Vendra Lång. Stort grattis, Vendra. Tack. Du, det var en tuff match det här och du kämpade bra in i det sista och passerade över upploppet. Ja, det... Då säger vi så här som de brukar säga i stora tider. När kände du dig säker på seger? Alltså, jag kände mig liksom aldrig säker på seger. Det var mer liksom kort före mål. Att typ lite halva upploppet typ. Du, den här hästen är bara tre år och har ett fint namn, Polly Puff. Och du är född 2008. Hur gammal är du nu då? Hur mycket har du fyllt? Jag har fyllt 11. Fyllt 11 och det här är 50 års segern om jag räknar rätt. Ja.
Fantastiskt. Det är mycket strångt gjort. Och sen är du från Röbäck. Japp. Och jag började min karriär på Umåker. Så då vet du det att jag har kört många runder runt Umåker. Stort grattis och lycka till i karriären i fortsättningen. Och så välkommen att komma och hälsa på mig i Paris. Tack så mycket. Då ska vi ta upp en varm applåd för ettan, tvåan, trean i Humabs lopp. Segare nummer två, Polypuff Vendela Lång. Följt av nummer ett, Dyg Solider, Kajsa Holm och trean nummer fem, Stenby Dahlslind Dera, Ella Ersson Svedelius.